Förväntningarna på marknaden är att Europeiska centralbanken ECB kommer att lämna styrräntorna oförändrade året ut. Om en liten stund så kommer vi få beskedet. Och med mig för att prata mer om det så har jag med mig Ulf Andersson från DNB Carnegie, chefsekonom. Välkommen hit. Tackar. Kommer det att bli oförändrat ränteläge från ECB, tror du? Jo, men det verkar så. Vi tror på det och alla andra verkar tro på det också, även marknaden. Och igår så kom ju Fed och de sänkte ju med 25 punkter. Är det någonting vi kan säga baserat på det? Nej, det är två helt olika ekonomier med helt olika utmaningar och olika konjunkturlägen också. Men att de sänkte 25 punkter var ju väntat. Det som var intressant var ju vad de ska säga om framtiden. Och jag tycker han uttryckte det ganska bra, Powell, när han sa att är det dimmigt så kör vi långsamt. Och det gjorde att det blev en viss tveksamhet ifall det kommer en sänkning till i december, vilket vi hade i våra prognoser. Men det är lite osäkert, mer så osäkert nu. Och hur agerade marknaderna på det? Ja, det var ju de som tror att räntan ner var ju lite deppiga då. Så börsen kommer ner lite grann, dollarn starkare och räntan upp som vanligt och kan väntas. Lite lägre sannolikhet för att det blir 4 sänkningar till. Innan var det 5 sänkningar inprisat och då borde det vara 4 kvar. Den sannolikheten har ju sjunkit lite grann. Och ECB, de följer ju ingen bestämd räntebana utan de går ju snarare på fasta datapunkter. Är det självklart vilka datapunkter de tittar på eller hur tolkar du det? Det är inflationsmålet de har ganska hårt. Det är samma som i Sverige egentligen. Och har man det koll på utvecklingen där så kanske man kan se på lite annat också. Men det är ju framförallt inflationen. Och vad vill marknaden absolut inte se eller höra nu på den efterföljande presskonferensen? Att de vacklar kring att de är på väg mot inflationsmålet. Det är de ganska tydliga med att säga att det här känns tryggt och vi kommer nå det. Och det vill man fortsätta höra så att det inte finns öppnas för att det kanske blir en höjning här framöver. Och att det fortfarande att de håller öppet för att det kan komma en sänkning om det behövs. Det tror ju inte vi och det är inte heller inprisat. Men de som hoppas på räntesänkningar vill gärna fortsätta tro det. Och inflationsutsikterna de bedöms ju fortsatt att vara hyfsat stabila. Får man väl ändå säga. De ligger nära målet på 2%. Samtidigt så har ju tillväxtutsikterna reviderats upp. Och kan vi läsa ut att Europa mår helt okej baserat på det? Det är ju svårt att prata om ett Europa. Det är ju 20 euroländer. Och vi såg bara idag när det kom in BNP här på tredje kvartalet. Det var väldigt olika. Tyskland fortsätter att vara i stagnation. De har haft 3 år nu drygt med väldigt dåliga tal. Medan Frankrike då överraskar med 0,5% tillväxt här. Det var ju väldigt kul och kan de behöva kanske. Ja, men jag tänkte precis, är inte det ganska positivt? Det är jättebra. Och det gjorde ju att totalen då för eurozonen blev 0,2. Och väntat var ju från vår sida 0,1 och att ECB hade 0 i sin prognos. Så det är positivt. Men det är ju mycket stora problem kvar, framförallt för Tyskland, att ta sig ur detta. Vad ser du för utmaningar framförallt för Tyskland då? Ja de är ju delvis politiska, även om de kanske har löst det lite, i alla fall på kort sikt. Och Merz driver en politik här nu som är väldigt investeringstung framöver och det gäller att den här också att den förverkligas. De har ju mycket stora industriella utmaningar. De har ju inte investerat alls i framtiden på 10 år egentligen och därför sitter de. De har som en industrikris, de har som en strukturell kris i ekonomin och så på det här då en konjunkturell kris med utmaningar från med höga elpriser, med konkurrens från Kina och då som handelskrig som kanske också förvärvar situationen ännu mer då. Så för Tyskland så är ju läget svårt. Hur ser det ut om du blickar ner mot till exempel Spanien, Italien eller den regionen? Italien kom också in svagt idag. De har också en klassisk tung industri som påverkas lite mer av de utmaningar som Europa har nu gentemot omvärlden, alltså de geopolitiska utmaningarna. Medan då Frankrike och framförallt Spanien då är en väldigt tjänstetung ekonomi. Så det går ju bättre. Så Spanien har gått jättebra länge nu. Det är ju, om man ser på här indexerade grafer sista åren så ser man verkligen att det är otroligt stor skillnad på hur ekonomin går i olika länder i Europa. Därför är det svårt för ECB också att säga att det är så här vi ska göra. Det är väldigt, väldigt olika utveckling. Ser du några tecken på avmattning i konjunkturen? Inte totalt sett. Nej. Vi är väl svagt positiva. Det går lite långsammare nu med tanke på handelskrig och som osäkerhet kring investeringar. Men totalt sett så tror vi att det repar sig precis som i Sverige. Inte lika fort. Vi är mycket mer positiva på Sverige. Kul.
Ska vi se om vi har fått någon 2.15, 2.0 gäst. De är oförändrade. Ja. Så det händer inte så mycket på Europafronten. Och det kanske är precis som väntat. Och hur tolkar man resultatet härifrån? Ja, jag tror att det kommer bli en icke-reaktion på marknaden här. Ja. Det här var ju väntat och inprisat. Så att, nu är ju fokus istället på de här positiva nyheterna från handelssamtalet mellan USA och Kina som verkar kommit ut bra. Det där är ju mycket viktigare egentligen. Långsiktigt tänker du? Ja, men även på kort sikt. Därför att de här sällsynta jordartsmetallerna, de är vi så beroende av också. Både direkt och indirekt. Så att det funkar flödet mellan USA och Kina, inte bara på den punkten utan totalt sett. Det påverkar oss väldigt mycket. Europas ekonomi bygger väldigt mycket på fred, frihet och frihandel. Och vi har ju under de sista åren sett att visarna pekar åt fel håll där. Så det här var ju ett litet steg tillbaka då i rätt riktning. Och det är väldigt positivt. Och vilka faktorer tror du vägde tyngst nu för ECB till exempel när de lämnar det oförändrat? Vad är det man... de har ju varit i en period nu där man inte ser att det går åt varken ena eller andra hållet egentligen. Och jag tror ju att man känner sig ganska trygg med inflationsutvecklingen. Och då menar man att man har en ganska neutral nivå på räntan på 2% och att det inte finns behov att sänka den mer. Och så ser man nog ändå att tillväxtförhoppningarna finns där. Kanske inte så mycket i år, men framförallt nästa år då. Så det finns ingen skäl egentligen att agera just nu. Och vilka signaler kommer du lyssna efter på den efterföljande presskonferensen om en halvtimme? Vart ekonomin är på väg egentligen. Jag tror inte att de säger så mycket nytt den här gången faktiskt. Det är ett mellanmöte också. Det kommer inga nya prognoser. Så jag tror faktiskt att det blir ett ganska ointressant möte. Och avslutningsvis då, hur ser du på euron härifrån? Ja du, vi brukar ju prata om utveckling på lite längre sikt. Vi brukar ha 12-månadsprognoser. Och det är många som har menat i år att nu är det Europas tur att komma tillbaka här i matchen. Och euron kommer gå starkare på det här. Och USA har gjort sitt och dollarn går svagare. Där är inte jag riktigt. Nej, jag tror nog att det finns en sådan underliggande styrka i amerikansk ekonomi och näringslivet, vi ser inte minst på börsen också här nu. Och att den kommer fortsätta leverera under många år till framöver. Så när USAs ekonomi kanske kommer ner här nu till 1,5 drygt i tillväxt i år och sen så vänder den upp igen. Då är det den lägsta nivån som är den högsta nivå kanske som Europa når till nästa år. Så Europa har en ganska lång resa att göra här för att kunna konkurrera skulle jag säga med USA ekonomiskt. Och sen så det finns ju massa politiska utmaningar i USA nu. Mycket stor osäkerhet. Men det finns det i Europa också. Så jag skulle nog säga på just eurodollarn där då, som ändå är ankaret här i valutamarknaden, att snarare 1,15 om 12 månader än 1,20. Där ser man. Spännande. Ja, vi får se om du får rätt. Tack Ulf för att du gästade. Tackar.